Idag ska jag läsa Kalas, Alfons Åberg, av Gunilla Bergström. Här är Alfons Åberg, 6 år. Han är glad, för igår fyllde han år. Och på lördag blir det kalas. Han ska ha ett eget kalas på riktigt. Nu kommer faste Fiffi. Hon stannar ett slag för att ordna med kalaset. Hon har inga barn, utan är alltid extra snäll mot Alfons. Åh, det ska bli så roligt. Det ska bli ett riktigt fint och roligt barnkalas, kluckar hon. Vilka ska vi bjuda? Det ska vara Viktor och Milla och jag såklart. Fast det Fiffi skrattar. Nej, men ni leker ju alltid ihop. Nu ska det vara ett riktigt kalas. Med många barn. Du får bjuda vilka som helst. Men helst vill jag bjuda Viktor och Milla, säger Alfons igen. Nej, nej, skrattar Faste. Då blir det inte kalas. Det ska vara många, förstår du. Ett riktigt härligt jättekalas. Du kan bjuda hela lekskolan. Då kommer pappa. Nej, stopp. Så många får inte plats. Högst 8-10 stycken, säger han. Faster och pappa bestämmer att det räcker med barnen som bor här på gatan. Det blir 10 med Alfons. Genast tar Faster förklädet och kör igång. Åh, så roligt och så mycket att göra, kluckar hon och skriver listor på allt som ska köpas och bakas och ordnas och lekas. Behövs inte, säger Alfons, vi leker ändå. Jo, men på kalas ska det vara särskilda lekar och tävlingar, tycker Faster. Och så rusar hon och städar och konkar hem varor och bakar tårtor. Flera stycken. Alfons hjälper gärna till att smaka på smeten. Men mest bara väntar och längtar han. Och väntar och längtar. Äntligen kommer lördagen. Allt är klart och tårtorna är färdiga. De har dukat kalasigt. Ser ni? Och Alfons, han gör sig fin. Han har den nya tröjan och skjorta och slips. Vad ser man där? Och kalas, det är spännande. Fast alla är tysta och blyga först. För allting känns annorlunda och man har finkläder. Så de vanliga kompisarna ser inte ut som vanligt. Nu har barnen just fått ballonger och rolig hatt. Vad blir det sen? De tänker på lekarna och tårtan. Och kanske får man godispåse. Ja, kanske nog alldeles säkert får man en påse senare. Och kalas är spännande. Fast allra mest spännande för Alfons. För han får paket av gästerna. Det är pennor och byggmodell och småbilar och badskum och blombukett. Varsågoda till bords, ropar faste Fiffi. Dags för saft och tårta. Och det finns namnkort på tallrikarna så alla hittar sin plats. Men Lotta går till faster och klagar. Jag vill inte sitta vid Martin. Han nyps, för jag sitter vid Anna. Då byter faste bara korten. Snart pekar Anna på Viktor. Han tar tårta en gång till. Det får man väl inte. Och flera barn slutar att vara blyga. Titta, Ubbe fick en större bit. Hon tog rosen. Lugn barn, säger faste Fiffi. Det finns tårta så det räcker flera gånger om. Det är goda tårta. Alla mumsar så mycket de orkar. Nu börjar lekarna, ropar faste Fiffi. Dags för grisknorr. Man binder för ögonen och får varsin penna. Det gäller att rita en knorr på grisen på rätta ställe. Fast man inget kan se. Martins knorr kommer närmast. Sara viskar till Milla.
Jag tror han kikade. Vad tror du? Inget kiv, kluckar fast det Fiffi. Idag ska vi vara glada och hålla sams. Och nu alla barn, dags för fiskedamm. I tur och ordning får man meta. Bakom skynket står faster och krokar fast påsar till varen. Det är godispåsar med äpple och banan och karameller och röd kluppa. Fast Martin, han tycker det verkar som Ubbe har något grönt i sin påse. Det är precis lika mycket i alla påsar, säger faster då. Men han fick ju grön klubba, morra Martin. Ja men, du fick ju röd, svarar faster. Vänligt. Det är väl inte detsamma, mumlar Martin. Ja, men det är lika mycket, det lovar jag. Kivas nu inte, här ska vi ha roligt, förstår ni. Och leka och tävla. Tävla? Ja, först är det gissa bönor. Hur många bönor finns i burken? Sen blir det frågesport. Efteråt tjura Sara. Hon ville hellre vara det andra laget. De som vann. Upp med hakan, kära barn. Du kanske vinner nästa lek. Trösta faster och startar. Leka gömme. Alla rusar och räknar. Och får läsk och glass. Och flickorna, de låser in sig på toaletten. Och vill inte vara med. Och det blir en enda röra. Se bara. Alfons, han tycker nästan det är bra när kalaset har gått över klockan 6 och barnen ska hem. Faste städer och bär bort alla tårtor som blev över. Nästa dag undrar hon. Var det roligt? Är du nöjd med kalaset igår? Tack snälla faste, tårtorna var jättegoda. Bra att du gjorde så många. För nu räcker det till mitt alldeles egna kalas. Ja, titta. Idag kalasar Alfons på sitt eget sätt. Med bara Viktor och Milla och smådjuren. Tack för tårtorna. Fast det finns.